Hej, vill du ha skrift om evangeliet? Jag delar ut sådana. Jaha, det är nog bra. Jag vet vad jag tror på. Vad tror du på om jag får fråga? Varför nyfikenhets skull? Ja, jag vill säga att det står på matchen. Okej, men då vill jag säga till dig att Jesus är Gud. Han finns, han älskar dig jättemycket. Om du ger ditt liv till honom så kommer du få evigt liv. Han kommer uppenbara sig för dig. Det har han gjort för mig, det är det jag har skrivit här. Jag satsar på det här livet och så får vi se vad som händer. Jesus sa det att den som älskar sitt liv kommer förlora det. Men den som hatar sitt liv för min skull kommer vinna det, sa Jesus. Alltså att om man älskar sitt liv och lever för sig själv och inte vill leva för Gud, så kommer man förlora det på domens dag. Ja, man hamnar i helvetet. Alltså, då så är det. Alltså, jag skulle inte leva. Han vill ju att jag ska vara glad. Han vill att du ska komma till himlen, men här på jorden får man lida. Så är det. Det var inte bra. Ja. Ha det bra.